ni? Vad gör vi då? Ja, vi ska väl ha lite skoj. Ja, med lite ljud och rörelser ska vi få fram lite skratt förhoppningsvis. Och eran fantasi för ljud, fantasi som vi får se egentligen, det bara... Vadå fantasi? Men först tänkte ska vi visa en intern tävling här. Så här går den ut på. Vi har många olika varianter. Vi har en... Här är han David, där är han, ett növer. Där var det. Vi går över till sport. Vad är det sport? Ja, det var 2-1. Säg en sport. Ja, säg en sport. Golf. Golf. Ingen sport. Jag har aldrig lärt mig. Säg en sport. Vi har kommit till, nu har vi åkt 200 meter, nu kommer det. Jag ska tavla. Oj! Ja, bra. Det är bra. Men du kan väl inte öva säga. Jag drar en klappar i hagen va? Men det är bort. Bandy. Jag förmår inte. Innebandy eller? Sista sporten alltså, men på den scenen då. Tom, vad kan du för sporter? Jag har en sport till dig då! Bara för dig! Men. Okej. Vad är det händer? Jag tänkte inte lika Ja, då blir det jag tycker egentligen. Nu kan jag backa den dig, det är fan bonuspoäng till mig. Såja. Jo, fantasi, ljud. Så vi börjar väl så här. Vad kan det här vara? Ja, lite fantasi nu. Vad är det för? En älg tänker ni? Nej. Kanske. Man är helt ofarliga nu. Nej, för fan. Så. Aldrig.
på bordet, det kan teckna något fint. Så jag tänkte avsluta med vår favoritsport, curling. Jag får visa, vi får spela sista tillsammans.